känner du dig redo för din audition imorgon? Jag har en bekännelse. Jag är egentligen inte här för någon audition. Va? Vad säger du? Nej. Jag ska hitta min blivande man. Jag ska gifta mig. Jaha, är det sant? Mm-hmm. Det kommer jag aldrig att göra. Jag tror verkligen inte på äktenskapet. Hur kan du säga så? Det finns inget underbarare än att gifta sig. Left.